Tjenare, här står jag med kändis-tv utanför Yxtaholms slott, dagen till ära i Flen, där Stjärnorna på godset hade sin sista inspelningsdag. Jaha, gud vad hemskt. Vart är jag? Åh, där är jag. Åh, vad hemskt. Just nu så är jag framförallt ståuppkomiker. Det är tuff konferens. Konferens. Ja. Hade jag inte varit med i baren så hade jag inte stått här idag. Men kändis-tv! Vi har jobbat 18 timmar per dag. Då blir man väckt när man har sovit 3 timmar. Vad så skämtar ni? Från klockan 8 på morgon till 1 på natt. What the fuck? Ni sa ju att det var slut igår! Ah! Jag älskar Isabelle. Det är som att vi har känt varandra sen vi var små. Försök, tänk dig själv. Sätt in 8 styckna människor som bara alla har väldigt starka åsikter. Ja. Och så ska man lära känna varandra på ett ganska så skönt sätt. Kaos! De är ju fantastiska. Minus, plus, one or more. Okay. Gud, vilken ful mick. Nej, du får hålla i den. Okay. Jag ska ikväll till Monaco. Det är yacht show i Monaco, så jag ska hosta en event. Får vi komma? Ja, vill ni komma med? Häng på! Jag är så stel i alla kroppen när jag har gjort så mycket kickboxing, ridning, fotboll. Så jag är lite stel faktiskt. Så nu blir det lite massage imorgon. Kan du inte berätta något skämt som du har? Ja, vad skämt. Jag får lite betänketid för det. Ja. Nej, men det är liksom så här att de säger upp åt mig. Liksom dra ett skämt och så. Nej, men de som jobbar som fotomodeller säger, kan du inte posera lite? Alltså, det är därför som man ska säga att man är porrskådis. Ja. Den dokusåpa som du var med innan. Ja. Hotel. Jag var med i den här, vad heter det? Club Goa, eller nej? Nej, Paradise Hotel. Jaha, men har du inte varit med i Robinson? Nej. Nej. Men hur var det då, tycker du? Liksom, om du kollar på Paradise Hotel nu. Alltså, Paradise Hotel, det har för mig varit helt fantastiskt. Det var den roligaste upplevelsen jag varit med om. Du vet, jag var ju den som hade mest tjejer där inne på. Berätta mer, hur många tjejer var det? Det var runt 26-27 kanske. Vadå, du låg med allihopa? Jag har faktiskt aldrig legat med någon i tv. Men jag tyckte att jag var väldigt rolig att jag sa att jag var med i det programmet istället. Ja, vad fan. Du var ju med i Robinson, eller hur? Tänk inte jag berätta för dig. Och där är Loppan. Är det någon som har varit lite jobbig? Ja, alltså jag skulle kunna tänka mig att jag har varit lite jobbig mellan varven. Jag hörde, var det någon lite raggningstips från Robban, eller hur var det? Raggningstips från Robban? Eller var det bara Tore som fick då? Raggningstips? Ja, Robban hade en del att säga. Robban har alltid någonting att säga. Frågan är om det är bra. Alltså, ja, men då stängde jag nog öronen, tror jag. All right. Så du säger att du vet fast du inte vet? Jag vet. Du är en lugnhals. Jag och Malin har gjort med i Robinson. Det vet jag. Om. Dessa personligheterna, vi som är här på gott sätt. Det har ju varit lite dårhus. Om det spökar här. Jag har ju inte sovit med släkt lampa en enda natt här. Det är därför jag vill härifrån. Jag tror att det här kommer slå alla rekord. Och jag har gjort mycket tv. Det här kommer slå alla rekord? Ja. På ett helt nytt sätt, skulle du veta. Jag sveper lövet. Gör det! Vadå? Det var getingen. Jaha, oj, ta bort den då. Nej, den åkte getingen tillbaka. Ja, men nu är den på dig också. Oh, jävlar. Nej, men alltså det här favoritdeltagare, alltså, det beror helt på. Man måste utgå från, man måste sätta en annan parameter. För att, jag vet, alla... Din bästis här. Nej, men jag har ingen bästis här. Nej, inte bita på den. Jag skriver en soloshow som komiker just nu. Ja, vad handlar den om då? Min soloshow som komiker kommer självklart utgå från mig själv. Lite vad folk vet om mig, lite vem det är. Förlåt. Min soloshow som komiker kommer ju förstås handla om mig. Den kommer utgå från vad folk vet om mig och vad folk tror om mig. Kändis-tv? Heter det så? Glöm inte att prenumerera på kändis... Nej, men du var nära du går med. Ja. Glöm inte att prenumerera på kändis-tv. Det gör jag, självklart. Hej, hej, kändis-tv. Här sitter jag med Emma Andersson.